Exakt två gånger tidigare, men den här gången känns det verkligen känslosammare än någonsin. Min resa i Melodifestivalen i år har varit väldigt speciell. Jag har fått bjuda mycket på mig själv och berätta för svenska folket vad jag har gått igenom. Och det känns väldigt stort för mig. Jag älskar Torn för att den är så personlig. Om jag skulle få representera Sverige i Eurovision skulle det vara så otroligt mäktigt. Det bästa skulle ju vara att jag får sprida det här budskapet till fler människor som jag är helt säker på har varit med om samma sak, att få sitt hjärta krossat. Jag är otroligt fokuserad, väldigt nervös. Jag bara laddar inför att få köra och går in i min egen lilla värld. Sitter i mitt rum och tar min känsla. Lisa Allas.